Hei, og velkommen til en ny video. I dag tenkte jeg gi meg an Debian og Cinnamon Desktop. Prøv å kolla på Debians fancy hemsida, de har virkelig tagit i med designen. Debian er som en sveisisk armékniv, ja det kan man vel säga. Låt oss börja. Jag har installerat det, tror jag. Jag är inte säker nu, jag ska kolla. Jajamän, hade jag gjort. Så, vi ska installera Cinnamon Desktop och Debian 12, VSL, VGSL, Windows 11 Pro, hade jag tänkt. Det ska nog gå bra, låt oss börja. Det första vi gör är att sätta upp systemet. Sen sätter vi upp, tar vi på Symbolinks errors. Irriterande. Och efter det så tar vi en reboot. Och då är det dags för sudo upgrade. Upp Stockholm. Mycket bra. Sen ska vi installera lite program. Lite program, det är alltid bra. Gnome kommer ganska kallt. Men det är bra, så får man välja själv. Själv är bästa dräng eller vad det heter. Ja, ni Sverigevänner, ser ut att bli bra det här. Debian kan man misshandla ordentligt. Utan att det händer så mycket. Debian var den första versionen som jag kommer på med Linux. Går det inte med Debian så går det inte. De har alla paket man kan tänka sig och lite till. Och Cinnamon Desktop, det är ju en sån där uppstickare, vet ni, det är lätt verksamhet. Så ska vi ta och starta om sen när det här är klart. 4 minuter har gått. Det går ju bara av farten där.
Så ja. Så det var lite ventetid igjen. Fem minutter har gått. En countdown. Symlink, uppsättning. Det tog lite tid. Jag älskar att vänta. Åh, jag får krupp. Nej, det är skönt att vänta. Då var vi klara. Ska vi ta en reboot? En omstart heter det. Och köra igång GVSL. Och konfigurera det. Första alternativet. Trycker enter. Andra alternativet. Trycker enter. Tredje alternativet. Drar musen dit. Fjärde alternativet ska vi ha, för det är Dibas. Det är inte alltid det finns. Men vi kan ta det igen. Vi är inte riktigt säkra så vi tar det två gånger. Då är vi klara. Ska vi ta en reboot. Och starta upp här nerifrån. Från GVSL. Då var det dags att installera Cinema Desktop. Det gör vi med Taskel. Jag har redan installerat. Då tar vi sudo Taskel. Så tar vi Cinnamon. Det går snabbt det här. Man kan tro att man behöver mer paket, men det behöver man inte. 30 sekunder kvar. Jag föredrar ju att köra apt. Men här funkar det med. Fem sekunder kvar. Men det är bara nedladdningstid. Upppackning räknas inte. Nu passerar vi 9 minuter. Det är beskrivet här att man kan ta om hur man ska göra med Taskel. Det bara kör ner tills där, så simmar och highlightar med spacebar och sen trycker man på enter så det är klart. Här har jag gjort det gamla alternativet. Vi kan prova det också, men jag tror det går inte. Ta lite kaffe. Och där passerar vi 10 minuter.
klart. Då tar vi en reboot. Så kan vi ta och prova det gamla alternativet om det går. Men jag tror inte det går. Vi är klar. Ja. Behöver vi inte starta om heller här nere. Så vi tar och gör ett litet skript. Påkalla vädergudarna. Ja, tar vi en reboot. Så är det dags att starta upp desktopen. Ska vi se om det går. Har jag lite tur här? Nej, vi vet exakt vad vi gör. Voila! You are connected. Ja, så det vill han utge sig för. Åh, oh, gud, har vi. Ja. Oh. Det är ingenting att klaga på. Snabbt, lätt, enkelt. Allt funkar perfekt. Jag kan byta bakgrund också. Ja, men titta. Det finns inget som inte fungerar. Debian är bra. Så enkelt är det. Tusen tack för att ni tittade. Och lycka till med Debian och Cinnamon Desktop. Ha en bra dag!